till en ny vlogg. Idag är det fredag och torsdag blev en linsfri dag, så att det var jättesoft. Jag kände efter hela den här urladdningen med lägenheten och allting liksom att jag bara behövde en dag och bara inte filma det jag gör, typ. Kameran vill inte se mig och jag vill inte se den, säger vi. Så att ja, idag så ska jag typ verkligen göra vuxenpoängs grejer. Det är liksom tvätta, städa lite och bara allmänt hålla ställningarna hemma. Nej men så att well, Daniela slutar tidigt idag, så att förhoppningsvis kommer de hem snabbare än vad jag tror. Och så får vi se vad fredag erbjuder. Ingen aning, vi kör på. Vlogg. Eller, alltså jag är fett med på att laga mat, men jag är jättekaffe att göra smoothie. Alltså det, ja. Men det jag haft i alla fall är blåbär, banan, morot, olja, så här rapsolja, bara för lite creamy, och sen lite mjölk och lite grädde. Så att det blir nog matigt och bra. Vi hoppas att han tycker om det. Jag tyckte att det var rätt gott. Nu ska vi prova, för jag hade ju lite äpplemos också. Ska vi smaka på det? Jag blåste just på smoothie. The moment of truth här nu. Ska vi se hur den här smakar? Var den inte lika bra som mammas? Eller var den okej? Okay? Ja, min smoothie. Högst och klart. Nej, det verkar gå i. Yes, pappa kan göra smoothie. Fall för sovstund. Jag ska passa på att käka lite lunch. Och idag blir det att äta rester, för att jag som vanligt när jag ska leta igenom kylskåpet så är det så här. Jaha, vad ska man äta då? Liksom palmer inte, bryr inte. Ja, så att pasta rester. Det blir en tidig lunch idag i alla fall. Det är, klockan är alltså varför försöker jag ens? Det liksom, jag vet att den här inte liksom visar någonting. Och det är bara för att jag vill spara batteri. Och så blir det liksom att jag måste ju knacka på klockan för att man ska se vad klockan är. Så att here goes. Klockan är 10:11. Och jag vill äta lunch nu. För att jag vet inte. Nu när jag har varit pappaledig så har jag blivit så extremt dålig på att äta frukost. Det är liksom, jag startar typ dagen med en, alltså clean drink, eller starta dagen med att liksom bara dricka vatten eller whatever. Eller typ
om jag har liksom riktigt bra flyt någon dag, så kanske jag inte tar typ yoghurt eller något. Men alltså, jag vet inte. Hela den här grejen med frukost är svårt, tycker jag. Och jag återupptäcker frukost jämt. Det är sådär, jag tycker att det är jättenice att äta frukost när jag väl äter frukost. Men när jag vaknar och är hemma och liksom såhär, nej men... Nej, det är inget kul att liksom hålla på och preppa massa frukost till sig själv. Jag tycker att det är... Så nu är människor som liksom är duktiga och typ preppar med såhär, ja men jag äter fil och pär med liksom päronskivor och liksom müsli uppe på och så granola och allt vad ni nu hittar på. Oh, det är min matklar. Eller jag hoppas det i alla fall. Ni som sysslar med det, fortsätt med det, för att det är alldeles för tråkigt för att jag ska göra det åt mig själv. Nej. Däremot så kan jag tänka mig att äta mat till frukost. Alltså vaknar jag lite senare. Jag älskar konceptet brunch. Alltså, det är, man vaknar så ofta lite, äter inte liksom något vidare överdrivet så, utan kanske tar, ja men typ en starta dagen, dricka vad det nu må vara liksom, om ni kör kaffe eller vatten eller kan vara koffeindricka eller whatever liksom. Och sen så går man och äter brunch. En matblandad frukost. Alltså du vet, att äta gårdagens middag rester till frukost är typ the best thing. Alltså det är så jäkla nice. Och ni som gillar det, följ med i kampanjen. Alltså det är så jäkla gott att äta gårdagens middag. Ja, oh, shit. Så här bra matlåda till frukost, det är grymt. Och då tänker folk så här, men alltså du gillar ju inte frukost, så varför äter du matlåda då? Nej men alltså det är inte samma sak. Det blir ju att... Att äta mat och äta frukost, alltså jag gillar ju inte det här liksom, när man ska liksom hålla på och dutta allt det där, vad det nu innebär, men jag vet inte, men jag gjorde det just. Men att äta mat, alltså mat är ju så gott. Nu ska jag plocka fram min mat och äta den. Sjukt soft häng. Medan kroken sov, så förutom att fixa tvätt och lite sådär, så passade jag på att spela lite tv-spel. Det var jättesoft. Och nu bytte vi plats, så att jag har precis fixat lite lunch till honom och han sitter och tittar på ett bamse. Supersoftish! Jäkla tvätt. Mamman är hemma! Och vi ska sätta på skorna på Florian. Vi tänkte att vi ska gå ut på en promenad för att det är så fantastiskt fint och soligt ute. Så då tänkte vi att vi måste ut på en promenad. Oh yes. Mycket trevligt, mycket bra. Så full fart framåt. Oh, äntligen ute i alla fall. Världens rusningstrafik. Här i Fruängen, jag vet inte. Måste kanske, eller måste ha hänt något. Måste kanske ha hänt något. Eller måste kanske ha gjort det. Jäkla snurrigt det där alltså. Soft är det med frisk luft i alla fall. Så det är kanon. Åh, jag är trött. Och Kroki känner jag också ganska trött. Jag har varit lite trött idag. Jag har inte varit riktigt. Nej, precis. Jag hade ju pyjamas på ett till klockan 3. Ja. Fan, man är trött. Ja. Världens sämsta lekpappa är jag. Vad då för något? Ja. Åh. Oh. Ja. Det är alltså, jag tänker inte filma dem, men det är alltså en mamma och en pappa, gissar jag, som är ute med sitt barn som håller på att cykla, eller lär sig cykla, eller ja, man cyklar ju faktiskt. Det kan jag också längta till, när det är väl börjar komma till play. Nu är det liksom, kom igen, gå pojk. Och han börjar gå jättemycket nu, så jag ska försöka filma lite mer när han går. Men, ja, går som ett riktigt fyll att göra. Det är såhär, shit, som inte catch jag. Ja. Och idag kom jag på varför jag hade inte catch. Varför då? För jag hade ju inte fyllt på mitt SS-kort. Ja. Nu har jag inte så mycket cash. Vad tråkigt. Vi har olika konton, men det är typ samma ekonomi i alla fall. Så är det. Någon behöver cash, man swishar lite där. Någon behöver cash, man swishar lite där. Ja. Jag är ju snäll som förespråkar gemensam konto. Ja. Och det gör inte jag. För dig är det sådär, ja, vi kan väl lika gärna dela på ett. Och jag är i nuläget till säga, ja, det skulle vi väl kanske kunna göra, men det känns ändå så här att... Ja, nu är det inte vi såna storspenderare på varsitt håll. Det är ju inte som att du är en sån här shopaholic och jag är återhållsam. Nej, liksom. Och jag tänker så här, vi är ju väldigt ärliga med vad vi köper, när vi köper, vad vi tänker köpa. Ja. Precis. Så, ja. Det här var ju skitbra.
men alltså. Lifehack. Vad sa du? En GT. Jaha. BMW. Vilken GT då? Volkswagen. Volkswagen GT. Jaha, GTE. Ja, men jag kunde ha kopplat. För vi har ju nämligen en GT nu. Ja. Oh, let's go inside. Handla lite. God morgon. Idag är det lördag. Det sista ni såg tror jag det var precis när vi hade varit och handlat. Det blev lite stress efter det, så vi skulle hem och käka middag och så iväg och träffa grannarna. Eller iväg och iväg, vi skulle gå över till grannarna. De som bor mitt emot oss i trapphuset. Och tanken var att vi kanske skulle varit där en stund. Men det var så himla trevligt så att det slutade med att vi hängde där till liksom mitt i natten. Och det blev inte så mycket mer film, ber om ursäkt för det. Idag i alla fall en jättefin dag. Och vi lär gå ut och softa. Men sen så är också tanken att vi ska gå ner och titta i vår nya lägenhet och se vad som behöver göras och kanske eventuellt påbörja någonting. Nej, det ska bli jättespännande, så att idag kanske är dagen jag delar med mig av hur det ser ut i nya lägenheten som behöver renoveras. Så att ja, vi får se. Men först softa med typ koffein, och om man nu kan softa med koffein, men kroken får dricka välling. Daniela ligger och sover och ja, vi tar en start, en lugn start först. Lugn fart framåt. Ni vet den där känslan som uppstår när man bara inser att man är fett torsk, men att det är fett värt det. Fastnar för att en serie. Krok har somnat. Det finns lördagsgodis. Well. Så det är typ det som har hänt. Ja, men ska vi titta ett avsnitt medan vi typ äter lite frukost? Och så blev ett avsnitt två avsnitt. Och två avsnitt blev tre avsnitt. Och nu är klockan helt plötsligt snart 12. Så det blev inte bara en lugn morgon, det blev en lugn förmiddag. Jätte skönt. Det är nu det händer. Vi ska gå ner och titta i lägenheten. Ja! Så, här nere i dörren. This is it. Här inne ligger det. Nära. Det är bra. Så nu ska vi öppna och kika in. Antarada. Här är det. Vi har flyttat ner lite saker, eller vi lyfter ner saker inför fotograferingen, så vi har en del skräp som är här alltså. Eller skräp och skräp, en del saker. Men här är det. This is the place. Planen blir att fixa krokens rum först. Att vi till och med kanske börjar med det redan imorgon. Vi är tillbaka upp i lägenheten igen och vi ska käka lite lunch. Klockan är alldeles för sent för att äta lunch. Klockan är 4:15. Men jag ska iväg ikväll. Jag ska på gig och titta. Jättesoft. Och Kroko, där ni ska vara hemma. Och då tänkte hon att men då äter jag ordentligt nu, så kanske jag äter bara något litet sen typ. Så det kommer bli jättebra. Är det, vad säger du? Mm. Ha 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 ha
tunnelbanan. Nu ska vi in till Münchenbryggeriet och kolla metall. Vi har antagligen sämsta göteborgskan. Ja, på tunnelbanan. Det är 2 minuter innan tuben ska gå. Och jag lyssnar på metallegen som ska spela ikväll. Det blir stenhårt. All right, vi kör. Nu har vi kommit till punkten att jag ska beatboxa det här. Jajamän! Tobbe! Burman! Okej, beatbox! Men då kör vi det här. Okej, beatbox är bara för att du ska tro mig. Ja. Så svänger du. Och så dubbeltakt. Okej. Wind boot. Och nu kommer jag nära lite här. Det är min kamera med jag gör signen att den års. Oj, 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 jävlar! Den trodde jag inte. Shit! Det var ju galet. Det var super nice ikväll. Jag träffade massa folk som jag kände. Så det var supertrevligt. Klockan är inte så mycket. Jag tror klockan är 11:30 eller något sånt här. Daniela är fortfarande uppe. Åh, fy fan. Och nu blir det typ softa en stund. Käka lite chips ska jag göra. Jag är så jäkla sugen på chips. Och sen så. För vi ska ju upp och chatta imorgon. Tror vi. Så att det inte blir som idag, att vi bara tittar på Grim halva dagen. Utan upp ska vi och fixa. Det blir fint. Söndag och vi är på väg in till mina föräldrar för att äta lite frukost och vi ska även lämna av krokisen här för att vi ska försöka fixa lite med lägenheten idag. Och jag insåg att jag hade glömt mina töjningar hemma så att det är så här, åh, typiskt. Så att jag kommer behöva svänga hem sen. Jätteirriterande. Men nu ska vi i alla fall in. Hej. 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 Hur fungerar det inte där på skala? Väldigt. Vi är jättekissnödigt, för det här hjälper inte alls. Nu är vi igång. Vi är inne i lägenheten och vi ska börja spackla och riva lister från dörren. Jag kan bara se så jag låste bilen ordentligt. Jajamän. Inga problem. Då så. Kör vi.
check. Hey. Jag kommer sätta in reglar inuti. Och så på alla sidor. Och så skruvar jag. Och så skruvar jag i det så att liksom... De skruvar ju in upp. Och det kommer ju OSB luta mot. Ja. Sen. Over till farmor. Men det är den här mattan du menar. Titta där! Ja, titta där! Kommer vi ta bort. Lite krokisen och äter. Vi kommer köra på nu under kvällen. Så att jag tänker att jag avrundar. Och den här vloggen kommer förhoppningsvis upp ikväll. Och gör den inte det så kommer den upp imorgon måndag. För att vi har börjat renovera. Så att det kanske får bli så i framtiden att jag beroende på hur helgerna ser ut liksom, så kanske det får bli att lägga upp vloggar på måndagar istället för söndagar. För vi vill ha så mycket tid som möjligt till att renovera och inte att jag kanske ska sitta och editera. Vi får väl se liksom. Men ja, vi får se. Kommer den upp idag söndag så kommer den upp idag söndag. Kommer den upp imorgon måndag så kommer den upp imorgon måndag. Tusen tack för att ni tittar. Och nu är det igång. Renoveringsvloggarna ska börja nu. Så det ska bli superduper soft. Gig, dadlife och renovering. Det är vad som typ kommer hända kommande tid. Så det blir dunder. Prenumerera, gilla mina videos och puss och kram. Hej då! Oh yeah.